Uppgift nummer ett. I en burk ligger två röda. Skriver jag där. Två röda. Tre svarta. Och tre, fem vita. Fem. Kulor. Du tar slumpvis en kula ur burken. Beräkna sannolikheten att då. Du tar en svart kula. Så har du svarta. Tre stycken av 10. Du skriver 0,30. Eller du kan också skriva 30%. 30 delar, 0,30 eller 30%. Det är exakt samma. B. Att du tar en kula som inte är svart. Så det antingen är vita eller röda. Och det är 7 av 10. Och så det finns 5 vita och 2 röda. Så 7. Eller 0,70. Skriver du det? 70. Och sen 70%.